Är demokratin under attack? I veckan återvalde Polen sin konservative president Andrzej Duda, vilket nu klyver opinionen som om järnridån var återupprättad. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och folkbildare. Efter ett rekordhögt valdeltagande återvalde så Polens konservative president. Och nu höjs varnande röster om att den polska demokratin är hotad. Finns det fog för denna oro? Vad utgörs hotet av? Och vad är egentligen ett demokratiskt styrelseskick? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta göra dem är jag supertacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Att göra en ny aktuell film varenda vecka skulle inte vara möjligt utan ert fortsatt generösa stöd. Så ett stort tack till dig som bidrar. Passa även på att förgylla sommarrusket genom att prenumerera på min YouTube-kanal någonstans här nedanför om du inte redan har gjort det. Jag släpper nya aktuella filmer varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om ideologi, demagogi och demokrati. Häng med! Demokrati är det sämsta statsskick som finns, bortsett från alla andra som provats genom tiderna. Så lär premiärminister Sir Winston Churchill ha sammanfattat både det demokratiska systemets tillkortakommanden och förtjänster. För att kunna diskutera demokratins tillstånd och huruvida den är under attack eller ej måste vi först klargöra vad som egentligen menas med begreppet demokrati. Ordet demokrati kommer från grekiskans demokratia och består av delarna demos, vilket betyder folk, och kratos, som betyder styrka. Det demokratiska systemet genomförde över århundradena en gradvis överföring av makt från Gud, teokrati, de rika, plutokrati, eliten, aristokrati till just folket, demokratin. Demokratins centrala frågeställning är just definitionen av vilka som egentligen utgör det folk vars vilja ska respekteras. I den ursprungliga direktdemokratiska stadsstaten Aten räknades exempelvis varken kvinnor, slavar eller utlänningar som folk och var därför inte heller röstberättigade. Rom, som stod som arvtagare till den grekiska demokratin, utvecklade ämbetsmannasystemet och skapade den så kallade representativa demokratin, där folket röstade på sakkunniga företrädare istället för att själva behöva ta ställning i komplexa detaljfrågor. Det brittiska parlament, som bildades redan år 1265, spred i sin tur de romerska demokratiidealen över hela Europa. Och sakta överfördes makten från härskare via aristokratin till just folket. När folkets vilja inte respekterades utbröt revolutioner, främst kanske genom det amerikanska frihetskriget där kolonierna under parollen “No taxation without representation” kastade av sig den engelska kronans ok. Men sedan även i Frankrike där folket kullkastade den monarki som blivit allt mer isolerad och verklighetsfrånvänd. Let them eat cake. Första världskriget raserade många kvarvarande monarkier och ersatte dem med republikanska demokratier. Och även bolsjevikernas revolution i Ryssland genomfördes faktiskt under förevändningen att den sanna kommunismen uttryckte den sanna demokratiska folkviljan. Efter andra världskriget delades den demokratiska världen upp i ett östblock och ett västblock, där båda sidor anklagade varandra för att inte vara sanna demokratier. Det socialistiska östblocket anklagade väststaterna för att vara skendemokratier där de rika styrde. Det kapitalistiska västblocket i sin tur betraktade öststaterna som skendemokratier där partiet styrde. Man får konstatera att begreppet demokrati kan fyllas med väldigt olika innehåll beroende på hur olika regimer uppfattar folk och frihet.
När Polen nu väljer en annan väg än vad de tongivande västerländska ideologerna anser passande så uppfattas detta inte bara som ett dåligt beslut utan som en direkt avvikelse från demokratin själv. Detta är inget försvar för Dudas politik. Men det är angeläget att hålla isär demokratibegreppet som styrelseform och den förda politikens innehåll. Att ett land fattar beslut som avviker från den västerländska liberala ideologin gör dem inte per definition odemokratiska. Tvärtom är det demokratiskt direkt kontraproduktivt att sätta likhetstecken mellan ens subjektiva ideologiska övertygelser och demokratibegreppet som sådant. För den som talar om försvaret av den specifikt liberala demokratin istället för bara demokratin bidrar till att gränsdragningarna slutligen endast medger en demokrati för just liberaler. Och så småningom bara för den rätta sortens liberaler. Samma kritik kan riktas mot en del av högern som anklagar den svenska socialdemokratin för att vara odemokratisk. Det finns all anledning att rikta kritik mot socialdemokratins ideologi, politik och dess hantering av de svenska myndigheterna. Men Socialdemokraterna är inte odemokratiska, utan är i demokratisk ordning givna ett mandat av väljarna att driva den politik de gör. Är en röst på Socialdemokraterna röst för ett rödgrönt samarbete eller röst för samarbete med borgerliga partier eller både och? En röst på Socialdemokraterna, det är 1, jag blir statsminister, 2, då blir det förändring på riktigt. Anklagelser om att meningsmotståndare skulle vara odemokratiska bottnar nästan aldrig i omsorg om det demokratiska systemet utan beror istället på att kritikern har förväxlat sin subjektiva ideologiska övertygelse med själva demokratibegreppet. Och med denna utgångspunkt kan alla ideologiska avvikelser uppfattas som mer eller mindre odemokratiska. Det finns exempelvis en uppsjö konkreta invändningar man kan ha mot USAs president Donald Trump. Men den övergripande narrativen utmålar honom oftast bara som ett diffust hot mot demokratin. Man kan även rikta befogad kritik mot Storbritanniens premiärminister Boris Johnson. Men istället redovisas både hans ministär och beslutet att lämna EU oftast som attacker på demokratin. Och det finns all anledning att problematisera Dudas konservativa nationalism. Men istället för att göra detta så deklareras valresultatet schablonmässigt undergräva demokratin. Det går att invända att vissa politiska krafter ger uttryck för diskriminering, att de har ett klandervärt förhållande till medier eller att de otillbörligen påverkar rättsstaten. 2011 fälldes exempelvis Södertörns brandförsvar av diskrimineringsombudsmannen efter att man vägrat anställa en man på grund av att han var man och svensk. Detta är diskriminering. Men diskriminering behöver inte i sig vara odemokratisk. Det går utmärkt att argumentera för att alla verksamheter själva bör få lov att avgöra på vilka grunder de vill anställa eller avskeda människor, utan att detta i sig är odemokratiskt. Skattefinansierade public service anklagas ofta för att vara partiska. Senast häromveckan var kritiken mycket hård när man lät justitieministern diktera villkoren så att han fritt kunde kritisera oppositionen i studion utan att oppositionen tilläts svara. Och ni har bett om att inte få debattera den här frågan med Moderaterna, så vi gör så att vi kör enskilda intervjuer med er istället. Moderaterna och Sverigedemokraterna är ju som helan och halvan. Se här hur SVT häromdagen med illa dold värdegrund ondgör sig över det amerikanska rättssystemet. En av USAs mest välkända domare, Ruth Bader Ginsburg, 87 år, vårdas återigen på sjukhus. Ja, den 87-årige domaren är en av 4 liberala domare i USAs högsta domstol. De resterande 5 betecknas som konservativa. Högsta domstolen i USA har stor makt över frågor som abort och lika behandling oberoende av kön, ras och sexuell läggning. Om Ginsburg behöver sluta så är det president Trump och den republikanskstyrda senaten som bestämmer vem som ska ersätta henne. Detta är klandervärt, ja till och med inkompetent, men det är inte odemokratiskt. För en överväldigande majoritet av väljarna vill ännu ha starka statsmedier. År 2018 riktade Lagrådet extremt skarp kritik mot den nu ökända gymnasielagen. Gränsen har nåtts för vad som är acceptabelt i fråga om hur lagstiftning kan utformas, sa man då.
Att regeringen valde att köra över lagrådet och ändå genomdriva denna lag är i allra högsta grad rättsligt djupt problematiskt. Men det är ändå ett agerande som sker inom det demokratiska ramverket. Att bedriva populistisk migrationspolitik är inte i sig odemokratiskt. Det är endast möjligt på grund av att så många väljare har röstat på dessa partier att de kunde bilda en demokratisk regering. I fall som dessa är det än mer angeläget att framföra specifik och vederhäftig kritik snarare än att lättjefullt avfärda sina meningsmotståndare som allmänt odemokratiska. För överförenklingar, halvsanningar och generaliseringar ger bara motståndaren argument för att kunna avfärda även legitim kritik som oseriös populistisk hatpropaganda, och man tjänar genom detta odemokratiska intressen i högre grad än man bekämpar dem. Och det räcker inte heller att slappt anföra 1930-talets stöveltramp som försvar för denna typ av förenklingar, för även Weimarrepublikens demokratiska situation var mer komplex. Det har under det senaste decenniet blivit så vanligt att jämföra alla samhällsprocesser man är kritisk mot med Tysklands 1930-tal, att hela detta retoriska begrepp i praktiken har reducerats till ett skämt. Man gör dock klokt i att vara återhållsam med att ropa varg på detta sätt, för Weimarrepublikens politiska förutsättningar kan nämligen ge en fingervisning om vilka processer man faktiskt bör vara uppmärksam på om man på allvar vill värna det demokratiska samhället. Den tyska ekonomin var under Weimarperioden mycket svag. Lag och ordning blev allt svårare att upprätthålla. Samhällsinstitutionerna fungerade illa och en global lågkonjunktur förvärrade situationen med arbetslöshet och fattigdom som konsekvens. På gatorna drabbade olika radikala grupperingar allt oftare samman med polisen och anförde krav på drastisk omställning av hela samhället. Medierna tjänade som megafoner för de politiska radikalernas samhällsomstörtande agenda, vilket som konsekvens drev en allt mer uppskrämd medelklass mot de politiska ytterkanterna. Det nationalsocialistiska tyska arbetarpartiet och Tysklands kommunistiska parti. Trots detta vann Hitler faktiskt aldrig någon demokratisk majoritet i ett fritt val, utan bereddes posten som rikskansler genom ett maktstrategiskt smart januariavtal med president Hindenburg år 1933. Man tog ansvar för Tyskland i en svår tid. Weimarrepublikens förfall till diktatur illustrerar vikten av att medier och politiker i en demokratisk stat speglar folkets behov och inte avfärdar dessa som oupplyst nonsens, vilket bör korrigeras genom kulturradikal fostran. Delar av den västerländska vänstern har under decennier ägnat sig åt att genompolitisera samhället. Universiteten har radikaliserats genom poststrukturalistiska maktanalyser och institutionaliserad genusteori. Medierna har politiserats med en övergripande ambition att fostra folket istället för att bara förmedla nyheter. Och själva medborgarskapet har politiserats genom att krav på särbehandling, inkvotering och företrädesrättigheter för utvalda grupper på kollektivistisk, maktanalytisk grund har genomdrivits. Parallellt med detta har man varit dålig på att ansvara för statens egentliga kärnuppdrag, att upprätthålla lag och ordning. Juli-november 2019, 12 döda. Mellan december 2019 till april 2020 under Operation Rimfrost, 25 döda. Ja, fast vi har tittat på det här och det som är väldigt bra just nu och positivt är att det kommer bra forskning från BRÅ. Operation Rimfrost skulle kraftsamla och få ner antalet gängmord och de mer än fördubblades. Ja, fast vi har sett effekter. Några saker är helt oacceptabla. Antalet mord. Vi ser positiva effekter i Malmöregionen. Vad är det då? Där människor i en ny trygghetsundersökning uppfattar att de har en större trygghet och de upplever en större säkerhet. Den värdekonservativa våg, vilken somliga nu uppfattar som en attack på demokratin, har inget med det demokratiska systemet att göra. Den är en motreaktion på den kulturradikala aktivism som i allt högre grad har tillåtits genomsyra samhället.
Det är demokratiskt djupt beklagligt att så många samhällsinstitutioner har tillåtits att politiseras, och ur ett konservativt perspektiv är den motreaktion vi nu ser fullständigt begriplig. Man avpolitiserar inte de politiserade institutionerna, utan ändrar bara deras politiska riktning till något som man uppfattar som mer rimligt. Som man sår får man skörda, för att använda en gammal jordbruksmetafor. Action, reaction, cause and effect. Det institutionaliserade genusperspektivet möts med institutionaliserad heteronormativitet. De fostrande medierna fortsätter att vara fostrande, men budskapen blir värdekonservativa istället för socialistiska. Och den maktanalytiska upphängdheten på kultur och identitet skapar sin spegelbild i form av patriotisk nationalism. För den som anser att staten bör ha närmast obegränsad makt, utan att någonsin reflektera över det faktum att denna makt även kan tillfalla någon de inte håller med, framstår naturligtvis denna situation som demokratins undergång. För man brydde sig aldrig om huruvida de politiska ingrepp man gjorde i samhället var bra eller dåliga för demokratin, så länge man själv bestämde. Men när det politiska innehållet nu ändras uppfattas det inte bara vara slutet för demokratin, utan för godheten själv. För den som på allvar är intresserad av att värna den demokratiska styrelseformen är det angeläget att försvara dess hårda kärna. 1. De som får majoritet bestämmer. De som hamnar i minoritet lämnar över makten och accepterar detta utan att knota. 2. En livskraftig demokrati fordrar en aktiv opposition. Bemöt, kritisera, kom med egna förslag, men utan att påstå att dina meningsmotståndare och deras väljare är illegitima. 3. Förväxla inte din egen subjektiva ideologi med demokratibegreppet självt. Det går utmärkt att följa demokratiska regler och samtidigt driva en politik som du själv kanske uppfattar som moraliskt förkastlig. 4. Tänk längre än näsan räcker. All makt du tilldelar statsmakten kommer en dag att falla i händerna på någon du själv ogillar. Ställ därför alltid frågan: vad skulle min värsta fiende göra med den politiserade makt vi nu beslutar om? Med medierna, med universiteten, med demokratin. Tycker du det är viktigt att respektera det demokratiska systemet även när du själv inte håller med? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten? Har du egna erfarenheter av spänningsytan mellan personliga övertygelser och det demokratiska systemet? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Tänk dock på att alltid vara artig, även mot dina meningsmotståndare. Jag tolererar inte personpåhopp och aggression i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag betraktar inte mina meningsmotståndare som odemokratiska. De har bara fel. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.